Rullar, det är klart för start V44. Pink Ladies, ett stejlopp. Här startar inte nummer 11. Och bakom startbilens vingar ser vi 12 ekipage på väg upp till distansen 3140 meter. Och det är 100 meter kvar till start. Startbilen lämnar fältet här i kvällens femte lopp. Där var det markförlust för 13 Julia Hills. Till ledningen 4 Affedara, närmast full av 6 Amiral Dupomo. Vi har invändet sen 2 Digital Engine. Galopp för 1 Vegas med på innerspår som tredje häst. 7 Ängens Indra. Sen följer 3 Classic Gentleman. 5 Going Flow. 13 Julia Hills. 9 Britannia Online. Längre ner följer 10 Veyron Brodde. Vi har sen 12 Peak Frontline och en avslutande 8 Casanova Sisu, och vi har en galopperande till Vegas. Diskvalificerad nummer 1 Vegas med Jimmy Andersson. 4 Affedara i täten börjar halvvarvet på 16,3. Följs rygg av 2 Digital Engine. Vi har invändet som tredje sen 7 Ängens Indra. Som första häst i andra spår 6 Amiral Dupomo. Fram via tredje spår avancerar 10 Veyron Brodde. Längre ner på innerspår 3 Classic Gentleman har i sin rygg 13 Julia Hills med i andra spår där 5 Going Flow. Vi har sen paret 8 Casanova Sisu. 9 Britannia Online och klungan avslutas av 12 Peak Frontline. Upp mot varmning då övertar 10 Veyron Brodde. Passerar varvet på 18,9. Leder här 2 varv till mål med 4 Affedara i rygg. Sen följer 2 Digital Engine, först i andra spår 6 Amiral Dupomo. Invändes av fjärdes följer 7 Ängens Indra, har i andra spår 5 Going Flow. På innerspår som femte häst 3 Classic Gentleman, med i andra spår där 9 Britannia Online. På innerspår som sjätte häst följer 13 Julia Hills. Vi har sen på innerspår 12 Peak Frontline, avslutar klungan i andra spår i 8 Casanova Sisu. 10 Veyron Brodde leder. I rygg följer 4 Affedara. Vi ser de här med 1500 meter till mål. 10 Veyron Brodde, 4 Affedara. Invändes som 3Ds 2 Digital Engine, först i andra spår 6 Amiral Dupomo. Sen följer med i andra spår 5 Going Flow. Vi har invändet 7 Ängens Indra. Har i sin rygg 3 Classic Gentleman. Med i andra spår 9 Britannia Online. Har i sin rygg 8 Casanova Sisu. Sen följer 13 Julia Hills och 12 Peak Frontline. 10 Veyron Brodde i täten. Passerar 2000 meter på 19,2. Går ut nu på slutvarvet. Närmast följd av 4 Affedara. Vi har först i andra spår 6 Amiral Dupomo. Vi har invändet 2 Digital Engine. Sen följer paret 7 Ängens Indra, 5 Going Flow. Längre ner sen 3 Classic Gentleman i andra spår 9 Britannia Online. Sen följer paret 13 Julia Hills, 8 Casanova Sisu. Och vi har en avslutande 12 Peak Frontline. 10 Veyron Brodde i täten går ut nu på den sista bort i långsidan. I rygg följer 4 Affedara. Vi har sen 2 Digital Engine och vi har i andra spår 6 Amiral Dupomo. Vi har länge ner via spåren 8 Casanova Sisu. Men drygt ett halvvarv till mål för 10 Veyron Brodde. Dryga längden till 4 Affedara. 2 Digital Engine fram via tredje spår. Först i tredje spår 5 Going Flow har i sin rygg 8 Casanova Sisu. Men in i slutsvängen är 10 Veyron Brodde. I rygg följer 4 Affedara. Vi har 2 Digital Engine. Via andra spår nu 4 Affedara och via tredje spår 2 Digital Engine. Nu slutsvängen in på upploppet. 10 Veyron Brodde i andra spår attackerar 4 Affedara. Vi har dem inne på upploppet. Det är 10 Veyron Brodde, det är 4 Affedara. Mindre än 100 meter till mål nu i andra spår övertag 4 Affedara. Så längre ut än närmaste 2 Digital Engine. Det hårdnar till något mål. 4 Affedara, 2 Digital Engine, 4 Affedara.